Där hittar ni allt som har med Swedish Ghost Lovers att göra på en helt ny kanal. Även alla tidigare avsnitt. Och förlåt, jag har inte presenterat mig. Jag är psykopumpen. Min uppgift är att slussa över stjärnor till den andra sidan. Eller i detta fall till den nya kanalen för Ghost Lovers. Och Malvin Studios lever vidare, precis som vanligt, med sketcher och vloggar. Och för er där ute som älskar Ghost Lovers, så är det dags för er att följa den nya kanalen. Svart väggen? Vilken vägg? Där inne! Lyser du på? Vänta, jag ser ingenting. Vad står det? Va? Jag skapar härmed en vacker länk till er alla att klicka på för att ta er till den nya kanalen. Och för er som sitter på en mobil så finns det en länk i beskrivningen nedan som ni kan klicka på. Så vad väntar ni på? Det finns ett helt nytt avsnitt uppe där dessutom. En massa nya spännande saker väntar på er. I can't hold much longer.